Och hinan! Svampbob! Ah, ni kör spel! Eller dans? Jag är Pokémon, jag har inte dans igen! Oh my god! Okej, okay, jag kör åt dig! Svampar, vi är orolig för sin stekspade. Det är min mammas. Kom igen då, Svampar, attackera! Så här är tillbaka, jag är ute. Du får min tränare. Och det är du min tränare, så Pokémon. Han attackerdansar. Snack attack. Aha. Kom igen! Kom igen! Kom igen! Pokémon battle. Oh, Pokémon.